allesammans! Sunny här och jag vill börja med att be 1000 gånger om ursäkt. Det var inte meningen att jag skulle vara borta så länge från YouTube. Men det har varit en bra sommar och det har inte hänt så mycket så att jag har inte haft så mycket att uppdatera om. Men jag är tillbaka i min vardagliga rutin nu och jag hoppas verkligen att jag ska kunna uppdatera er på mer regelbunden basis. Jag hoppas att ni ser och hör mig bra. Precis när jag skulle börja spela in den här videon så kom Christian hem från jobbet. Han mådde inte så bra så han gick och la sig. Så jag var tvungen att förflytta mig till utsidan. Och jag hör just nu att grannen håller på och klipper gräset. Men jag hoppas verkligen att det inte hörs. Men till videon. För några veckor sedan så såg jag att Therese Lindgren hade lagt upp 30 saker som hon hade gjort medan hon var borta från YouTube. Och jag blev inspirerad av den videon så jag tänkte vara så oförskämd att jag kopierar den och tänker berätta för er om 6 saker jag har gjort medan jag har varit borta. Men jag är en snäll YouTuber så naturligtvis så länkar jag hennes video i beskrivningen nedan. Innan vi börjar så vill jag bara påminna er om att följa min Instagram, Sannelyn. Där uppdaterar jag mycket oftare än vad jag gör här. Jag har även min blogg, sannelyn.se. Och gillar ni den här videon så tumme upp och kommentera nedan vad ni har gjort i sommar. För jag är jättenyfiken att veta vad ni har gjort i sommar. Men här kommer 6 saker jag har gjort sen vi såg sist. Nummer 1 är att jag är tillbaka på jobbet och arbetar på mitt ordinarie schema på 80%. Under graviditeten och även efter aborten så var jag sjukskriven. Men nu är jag som sagt helt tillbaka och det känns jättebra. Jag har även bytt mina lediga tisdagar mot måndagar och där är planen att jag ska göra videos för YouTube, uppdatera bloggen och även mina sociala medier. Och jag hoppas att jag hittar en bra rutin även där. Nummer 2 är att det blir en teater för oss trots covid-19. Både jag och Christian är ju med i olika teaterföreningar och i juni så bestämdes det att det inte skulle bli någon fars nu i höst. Däremot så verkar det som att det blir någon slags teater ändå. För just i denna stund så sitter jag och producenten och försöker fixa ihop ett manus som vi planerar att spela upp i oktober eller november. Och jag hoppas verkligen att det här blir av för jag har saknat teatern så jättemycket. Men jag vet ännu inte vad jag kommer få för roll i det hela. Om jag kommer vara skådespelare, regiassistent, tekniker eller vad det blir. Det beror helt enkelt på hur manuset blir. Men jag är jätteexalterad för det ska bli jätteroligt att få göra någon slags teater trots allt. Nummer 3 är att Christian har köpt en ny bil. Kolla vad fin den är. I sommar så fick vi lite extra pengar och då passade vi på att köpa en ny bil till Christian. För den han hade innan den var inte så jättebra skick. Så det blev en orange, eller brandgul men vi säger orange, Honda Jazz. Jättefin. Nummer 4 är att vi har köpt nya bokhyllor. Ni som har följt min kanal sedan start kommer garanterat att känna igen de här bokhyllorna. Det var min backdrop i mina 2 allra första videos här på YouTube. Men nu ska de bort och ska istället ersättas med de hyllorna som ligger här. Det kommer nu att bli vita hyllor med skåp. Så rummet kommer att se mycket fräschare ut och det kommer inte att se lika plottrigt ut. Planen är även att jag ska filma en house tour inom en snar framtid. Och då är planen att jag ska visa er slutresultatet. Det ska bli så spännande att se hur det kommer att bli när det är färdigt. Nästa grej är att vi har fått en tid hos Sahlgrenska. I somras så fick jag ju tips från dem att ringa dem varenda gång jag fick positivt ägglossningstest. Och det gjorde jag nu förra fredagen och sa att jag hade fått ett positivt ägglossningstest. Och jag fick helt enkelt en tid hos dem för insättning torsdag den 3 september. Så när ni ser den här så har det redan skett. Men det har det inte gjort när jag spelar in detta. Så jag är hur exalterad, nervös och livrädd som helst. Så nästa steg är helt enkelt att göra en insättning. Vi har ju ett embryo i frysen. Och den ska de tina upp. Och så ska vi helt enkelt försöka att befrukta mig igen. Så nu måste ni verkligen hålla alla tummar och tår ni har. För att det här måste funka. Men vi är väldigt positiva över detta. För vi har ju gjort en IVF sen innan. Och det funkade ju utan problem. Så vi har väldigt goda odds på att även det här ska funka. Men man vågar ju som sagt inte ta ut någonting i förskott.
Och om 2 veckor så vet vi om embryot har valt att stanna hos oss eller inte. Så nu blir det 2 stycken jobbiga veckor med bara lång väntan. Men nästa steg, och det är skönt. Och den sista uppdateringen är att vi har hittat ett namn till våran änglason. Som ni vet så var ju vi tvungna att göra en abort i april när jag var i vecka 22. För de hittade avvikelser i våran sons hjärna. När vi har pratat om den här händelsen och pratat om honom så har vi känt att det har behövts ett namn. För att det ska bli enklare för oss att prata om det helt enkelt. Nu har vi liksom bara sagt sonen. Så vi kände helt enkelt att vi behövde ett namn på honom. Och det har vi nu hittat. Det var jag som kom på namnet och vi har nu haft några veckor där vi har prövat namnet och se om det har känts rätt. Och nu är både jag och Christian överens om att det är det här namnet vi kommer att använda i fortsättningen. Så namnet på våran son är Gabriel. Och ja, det är inspirerat från ängeln Gabriel. Och det var väl därför vi kände att vi behövde en testperiod för att se om det kändes rätt. Så från och med nu så kommer vi att kalla honom för Gabriel. Och för er som har följt oss väldigt länge vet ju att vi hade ett namn bestämt som vi skulle använda om det var en pojk. Och vi har helt enkelt bestämt att vänta med det namnet och se om det känns rätt även i nästa graviditet. Det vet vi ju inte, det kan ju bli jättekänsligt. Men vi kände att det namnet inte var helt rätt den här gången. Så vi avvaktar och ser helt enkelt om det är något namn vi kan använda igen. Eller om det helt enkelt blir ett namn som försvinner med tiden. Vi får se. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Nu får ni verkligen hålla tummarna på att insättningen går bra. Min plan är att göra dagliga uppdateringar på Instagram där jag berättar om hur det går nu under RUVA-dagarna. Så vill ni ha en daglig uppdatering så är det Instagram som gäller, Sanny Lynn. Så glöm inte att gilla den här videon om ni tyckte den var intressant. Kommentera gärna och glöm inte att kommentera vad ni har gjort i sommar. För jag är jättenyfiken att veta. Och så ses vi helt enkelt i nästa video. Ha det bra. Hej då.